Så ja. Ja, kan je zo nu onder? Det är super. Ha? Kan du med för pusta? Kom igen där. Kan du vera? Ha? Vad är det motor? Oh, that's the Richard. Det. Ja, så där för det. Och jag hade en video också slut. Men det video är ganska som stort, men det video gör det bara för en video till alltid jag stort en video. Så att bye bye. Ha det gott.